Vad är egentligen en aktie? Allt börjar med ett företag som måste vara ett aktiebolag. Detta för att då kan man ge ut aktier. Dessa aktier sen kan delägare äga. Så äger du en aktie så är du en delägare i ett företag. Som en liten aktieägare, som vi privatsparar exempelvis, så kan det vara svårt att ha en påverkan på bolaget och det oftast finns entiteter, exempelvis fonder eller andra storägare som äger väldigt många aktier. Men det kan vara bra att veta att även om du äger en aktie så har du rätt att gå på bolagsstämman och du har rätt att vara med och påverka även om påverkan kanske inte är särskilt stor. Varför ger företag ut aktier då? Den stora anledningen är egentligen kapitalanskaffning. Det vill säga att bolaget behöver och tar in pengar. Detta går att göra på olika sätt. Exempelvis kan man ta ett banklån. Men då kommer ju en räntekostnad med, vilket det inte gör eh, när man ger ut aktier. Om vi tittar på ett visuellt exempel på hur den här kapitalanskaffningen då kan se ut. Eh, vi har företaget som vi pratar om, som ger ut aktier. Till exempelvis dig, då, du betalar 100 kronor tillbaka till företaget. Företaget har fått sina pengar, det vill säga kapitalanskaffningen är gjord. Och Du blir aktieägare, det vill säga att du är delägare i företaget. Som vi var inne på innan så har du rätt att gå på bolagsstämma och du har rätt att påverka. Jag tänkte att jag tar med den här bilden. Nu handlar det inte riktigt om kapitalanskaffningsprocessen längre. Men det kan vara bra att veta kanske vad som händer efter allt det här är gjort. När aktien sedan handlas på börsen. Om du är här och vill köpa en aktie så köper du den inte längre av företaget. utan av en annan privatperson kanske du kanske köper aktierna av mig, eller av en fond. Det är i alla fall inte längre företaget som säljer aktien till dig utan nu är aktierna noterade på en marknadsplats där de handlas. Så du köper aktien av en annan person och du betalar pengar tillbaka. Så pengarna hamnar inte hos företaget, utan de hamnar hos någon annan. helt enkelt. Du blir fortfarande, på samma sätt som innan, delägare på exakt samma sätt med samma rättigheter. Detta var bara en kort introduktion om vad en aktie är för något. Det finns många fler artiklar du kan läsa om för att lära dig mer om aktier på Nordnet Academy. Jag hoppas att det kommer gå jättebra för dig med dina investeringar och jag önskar dig stort lycka till.